Hej, Ella här och välkommen till mitt badrum igen för ännu en badrumsvideo. Idag ska jag dock inte rensa badrumsskåpet, idag ska jag färga ögonbryn och ögonfransar. Och eftersom att jag inte pallade köpa två förpackningar så köpte jag en förpackning som funkar för både fransar och ögonbryn. Och så valde jag en färg som är mitt emellan där jag vill. Jag vill ha bruna ögonbryn och svarta ögonfransar så jag valde brun svart. Det är så himla mycket små grejer här i som man inte riktigt vet vad man ska göra av. Den ska man inte tappa, nej. Det känns både positivt och negativt att stå över handfatet. Man kan både bli av med grejer och det gör ingenting om man tappar grejer som är flytande. Ändå gulligt att de skickar med tops, som att man liksom inte har det hemma. Här är en liten activator. Det är så läskigt tycker jag också. Herregud, jag tycker faktiskt att det här är ganska läskigt. Jag har aldrig gjort någonting sånt här tidigare. Jag känner att vi kanske börjar med att sätta upp håret, för jag vill inte ha svart hår. Det är jättefint, men jag har haft min period med svart hår. Vi börjar med att rengöra mina fransar. Då behöver vi någonting att rengöra med. Så tar vi väl lite tvål då. Det här kommer svida så mycket. Jag fattar ju liksom varför man ska använda tvål. Bara för att det är ofta olja och sånt i sminkborttagning. Hallå! Hello, close up. Öppna tuben med färggel genom att använda medföljande nål. Klipp ej av pipen. Cool nål. Det här känns som en sån här stick i fingret nål. Apropå stick i fingret nål så var jag på diabetesgalan i tisdags. Och jag blev så hemskt att säga inspirerad, för att det är hemskt att säga att man blir inspirerad av en sån hemsk och stor sjukdom som diabetes faktiskt är. Men jag blir snarare frustrerad, kanske jag ska säga, att jag själv och den stora delen av folkmassan har så otroligt dålig koll på diabetes. Och jag vill ju självklart göra någonting för att, ja men, ändra på det om jag kan. Och därför så undrar jag om någon som tittar på det här som har diabetes skulle kunna tänka sig att ställa upp i en video med mig. Om du vill det så får du jättegärna kommentera nedanför var du bor. Alltså du behöver inte skriva din adress, men liksom, bor du i Stockholm typ. Och din ålder. Och vad för sorts diabetes du har. För det är också någonting som jag har lärt mig senaste tiden. Att det finns diabetes och så finns det diabetes. Det finns typ 1 och typ 2. Och det är, alltså, båda har med insulin att göra. Men det är inte samma sjukdom. Så, men det är någonting som jag själv känner att jag skulle vilja lära mig mer av. Och därför undrar jag om någon av er skulle kunna komma och lära mig mer om det här. Och berätta också gärna hur länge du har haft diabetes och hur gammal du var när du fick det. Så förhoppningsvis så kan jag med min lilla följarskara åtminstone utbilda någon mer om någon av er skulle vilja vara med. Men det ska vi inte prata om nu. Nu ska vi färga mina ögonbryn. Nästa steg är men varför skulle jag öppna den här innan då? Den där stänger vi igen den igen. Det är typ som vaselin, ser det ut som. Okej, vad vill jag ha det här nu då? Man skulle definitivt ha det här. Det här kanske blir jättekonstigt. Plus att jag har ju redan ganska mörka liksom ögonfransar och ögonbryn. Man kanske behöver lite mer sån här skyddskräm. Det lilla pappret med. Ja! Borde man göra liksom ett öga i taget, eller vad tror ni? Eller blir det knas? För jag kan ju inte kolla samtidigt. Är de blöta nu? Au! Det svider! Jag kommer få det här ögonen. Vad sjukt, det blir svart! Okej, tvål och vatten.
Jag ser helt ärligt ingen skillnad. Ingen skillnad alls. Faktiskt, gör ni. Okej, då testar vi andra ögat då. Jag har ju redan mörka ögonfransar. Men jag tänkte liksom att de kanske blir lite mörkare. Men då kanske jag skulle ha valt svart och inte brunsvart. Jag behöver ingenting om det kommer lite på huden. Det är lättare att göra ögonbrynen i alla fall. Den liksom svider och kliar till lite den här. Oj, så vi på jättegott. Okej. Vilken härlig form jag fick. Det känns lite som att du skulle vilja ta bort den där lilla biten, va? Ah, den har redan fastnat. Jag behöver väl ingenting om det kommer lite på huden. Härligt. Ja. Där blev det ju faktiskt skillnad i alla fall. Ögonfransarna känner jag väl kanske inte riktigt blev så stor skillnad. Men ögonbrynen blev ju stor skillnad. Så här ser jag då ut före. Och så här blev det efter. Helt okej. Det var allt för den här videon. Och glöm inte att kommentera om du har diabetes och om du vill dela med dig av liksom information om diabetes, så kommentera. Kanske lite konstig kombo att färga ögonbrynen och prata om diabetes, men jag vill göra någonting. Jag vill på något sätt i alla fall försöka göra mitt bästa i att sprida kunskap. Så tack för att du kollade! Jag hoppas att vi ses snart igen och glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det.